Då så, ska ni vara välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Djurgården. Det är Frölunda som vinner 5-2. Vi ska lyssna lite grann med tränarna här vad de säger efter matchen. Vi börjar med dig Niklas. Mm. Vad säger du så här direkt inpå? Ja, jag tycker ändå att vi gör en ganska bra första period. Vi har pratat om att, som de flesta vet, hur våra starter har sett ut. Jag tycker vi kommer ut relativt bra i första. Får ett bra flyt i spelet nerifrån. Det är många som är spelbara. Vi kan komma ifrån vår egen zon på ett bra sätt. Och gör att vi kan vara ganska så samlade när vi kommer in i anfallszonen i första perioden. Ganska jämn period. För att sen i andra perioden... Vi spjärnar emot, vi krigar, men Frölunda är väldigt tunga och går på och så ligger på i våg efter våg efter våg. Och, det visade sig på resultattavlan också. Så att, det är väl andra perioden matchen avgörs. I tredje perioden så blir det, ja, det blir som det blir. Frölunda av naturliga skäl slår väl av lite på takten. Men jag tycker ändå att våra killar krigar på och jobbar på bra de sista 20 minuterna för att på något sätt få med sig någonting till matchen på lördag. Ja, frågor? Nej, Roger? Ja, Göteborg-Stockholm idag 8-2, det är jag glad för. Jag är jätteglad för resultatet på Ullevi, det är bra. Sen våran match så måste vi vara ödmjuka och förstå att Djurgården kommer hit med massor av skador. Och jag håller med Falken att jag tycker Djurgården är klart bättre än oss i första perioden. Vi har studsarna med oss och får leda perioden. Sen så har vi bara full koncentration i 20 minuter idag. Det är i andra perioden, tredje perioden är ju inte bra någonstans. Lite extra viktigt att vinna idag. Jag var ruskigt motiverad att vinna idag, för jag tycker aldrig om när en kollega slutar eller tvingas sluta, och jag gillar inte när lag vinner, inget personligt mot dig Falken eller mot Djurgården i övrigt, men när en kollega tvingas sluta så tar det lite extra i mig, och jag ville verkligen att vi skulle vinna den här matchen så att det inte Rosen här får skriva i Aftonbladet att nu kom den här effekten att det var Barrys fel, så det tyckte jag var viktigt idag. I övrigt så är det kul att se vår andra period. Vi spelar med en bestämdhet och en härlig spelglädje där. Men gör bara precis det som behövs. Och det är så lite grann jag tyckte sett ut lite för mycket, om jag ska vara lite kritisk. Mot Timrå såg vi samma sak. Vi tog ledningen med 3-2, 4-2 och slutar spela. Och släpper på oss jättemycket chanser. Och lite grann samma sak nere i Malmö och samma sak nu. Så vi behöver lära oss att spela på ledning. Och det är väl lite ett lyxproblem, för att det är bra att vara i ledning. Så vi har lite grann att jobba med. Men ödmjuka med det här att vi möter ett hårt skadedrabbat lag med lågt självförtroende. Så se fram emot lördag. Frågor? Nej, nöjd oss där. Tackar vi Niklas, Roger. Jävligt.